riktig amerikan och inte kines. Tidigare okända bilder visar hur Theodor Engström med snabba steg följer efter Ing-Marie Wieselgren förbi Expressens scen i Visby bara sekunder innan han går till attack. På scen frågas SVTs vd Hanna Stjärne ut ovetande som att även hon är en av Engströms måltavlor den här dagen. Theodor Engströms väg mot terrormordet i Visby börjar hemma i Småland. Han har i flera år varit aktiv i nazistgrupperingen NMR men beskriver själv ett isolerat liv. Innan dådet i Visby så har jag tillbringat mitt liv vad jag kallar en spökbur i 10 år i föräldrahemmet. Med nästan ingen kontakt med mina medmänniskor utanför familjehemmet. Engströms planer på ett dåd i Visby tar form i början av sommaren. Han beställer bland annat knivar och svärd på nätet. I slutet av juni sätter han sig på bussen mot Oskarshamn där han ska ta färjan över till Visby. Någon biljett tillbaka bokar han inte. När du åkte till Gotland så löste du ju en enkel biljett. Vad var anledningen till det, att det bara var en enkel biljett? Oavsett hur det slutade så hade jag ingen avsikt att ta någon färja tillbaka. Han tältar i en skogsdung i utkanten av Visby och vandrar runt i staden beväpnad med svärd och knivar. Flera gånger besöker han Coop i Visby för att handla men känner att han drar till sig blickar i staden. Engström har också tagit med sig en pilbåge till Visby som han funderar på att använda. Han rekognoserar runt domkyrkan eftersom han vet att Centerpartiets ledare Annie Lööf ska vara där på ett öppet möte. När du var och tittade i kyrkan, funderade du på om du skulle kunna ta med och sätta ihop eller montera pilbågen för att använda den i kyrkan? Ja, det var en av de mer specifika förberedelserna som faktiskt kändes som meningsfull. Tillsammans då med tanken om det då gick att ta sig fram till Almedalsområdet i den gröna parken med någon sorts med en pilbåge. På Almedalsveckans näst sista dag har Theodor Engström bestämt sig för att gå till attack. Han känner att tiden börjar rinna ut och söker sig ner mot hamnområdet vid lunchtid. Och han blir överraskad över att han nu inte väcker större uppmärksamhet. Alltså jag tänkte att det kommer att bli likadant nu, att folk tittar snett på mig och ger mig några glåpord. Men nej, kanske tog de mig för någon miljöpartist eller liknande med mitt utseende så att det passade bättre den dagen. Jag vet inte. I hans huvud har 3 måltavlor utkristalliserats den här dagen. Han har kartlagt deras programpunkter och efter lunch är de alla 3 inom ett avstånd på runt 200 meter. Annie Lööf som en representant för politikerna. Hanna Stjärne som en representant för media. Och Ing-Marie Wieselgren som en representant för svensk psykiatri som jag då också ansåg hade svikit mig under alla dessa år. Annie Lööf är på ett möte vid Donners plats. Hanna Stjärne står på Expressens scen på Hamngatan och Ing-Marie Wieselgren hittar Engström vid det så kallade barnrättstorget i hamnen. Och där går hon förbi och jag är väldigt övertygad om att det är hon. Så jag börjar följa efter henne och jag går då förbi Hanna Stjärne. Men i den stundens infall så fortsätter jag efter Ing-Marie. Polisens övervakningskameror fångar dem på bild i hamnen och de syns också i en kant när de kommer upp på Donners plats. Både de där utgråda områdena och att det inte fanns kameror överallt gör ju att hela sträckningen härifrån hamnplan upp till Donners plats täcks ju inte av de här övervakningskamerorna som vi i utredningen haft tillgång till. Expressen kan nu visa nya bilder som avslöjar detaljer om sekunderna före mordet. 2 uniformerade poliser passerar Expressens sten och går upp mot Donners plats där de också syns på övervakningskameror strax efter. Helt omedvetna är de då om hotet som finns bakom dem. Ja, men de här är ju närbilder men de bekräftar ju det händelseförloppet som också övervakningskamerorna visar på. Att han strax innan, alltså Theodor Engström strax innan det här möter på Ing-Marie Wieselgren och då slår om och förföljer efter henne. Och här kan man ju se att han är ganska nära henne redan vid det här tillfället. Han har ju beskrivit att han ser Hanna Stjärne vid det här tillfället och han har ju spekulerat kring henne. Men den bild i alla fall av den här, nu vet vi inte hur han har sett ut precis innan han kommer i bild. Men här sneglar han ju inte upp mot scenen egentligen utan verkar som jag ser i alla fall klart inriktad på Ing-Marie Wieselgren. Och det stämmer tycker jag med den uppgift han ger också under rättegången att här har han liksom bestämt sig för att det är henne och inget annat som,
som han är inriktad på i det här läget. Från att Theodor Engström försvinner ur bild går han ett 50-tal meter till innan han går fram till Ing-Marie Wieselgren. Jag har fått fram en dolk och jag skyndar mig fram till henne och jag lyckas komma förbi henne. Påkalla hennes uppmärksamhet genom att ställa mig framför henne. Jag säger Ing-Marie. Hon svarar jakande. Jag utdelar ett hugg som träffar henne i hjärtat. Jag kommer då sedermera att hugga ner vad som är en gammal dam. Och jag ser ändå detta som en sagopojkes hjältedåd. Det är nästan som benen inte bär mig, men jag försöker att stapla mig vidare. Tanken är här nu då att du kan inte ha så många tankar i huvudet. Men att jag måste ta mig härifrån, hämta andan. Det är polismannen Andreas Gran som griper Theodor Engström. Gran sitter i en polisbuss vid Hamnplan när en kvinna rusar fram och larmar om en knivskärning på Donners plats. På de nya bilderna från Hamngatan syns Gran skynda förbi på väg upp mot Donners plats. Hade det här varit någonstans med de här ingångsvärdena så hade jag dragit mitt tjänstevapen. Jag hade liksom varit väldigt mycket tydligare och tuffare i att jag vill att folk ska flytta på sig. Men man vill liksom inte göra uppståndes om det här inte skulle vara någonting. Jag sätter ett ganska hårt knä i bröstet på honom. Jag har fortfarande inte dragit mitt vapen eller någonting. Det här har gått väldigt fort. Jag har svårt liksom att få ihop det här med den här gärningen som man har gjort innan. Med allt det liksom hat och beslutsamhet och allt det som krävs liksom för att göra något sånt. För det finns liksom inte kvar i honom, den personen som jag arbetar med. Utan han känns tom. Liksom. Både att han snubblar till, men kanske framför allt att det faktiskt finns folk från allmänheten. Vi har ju två personer, en som sitter på uteserveringen och en som står uppe i gränden, som agerar och därmed hjälper till och att Theodor Engström blir gripen på plats. Och vi hade haft ett helt annat scenario om han hade kunnat ta sig ett 50-tal meter till upp till nästa gränd och så att säga komma undan och gömma sig i folkmassan. Då hade vi haft en gärningsman på fri fot, också haft större svårigheter att bedöma om han agerat på ensam eller inte, och även spekulationer kring målbild och så eller motiv på ett annat sätt än vad som faktiskt blev fallet. Det tror jag är oerhört viktigt att understryka.